Jag kan göra det här. Kom igen! Kom igen!
dammatchen imorgon, vet du. Om jag ska... Eller jag kommer inte ihåg. Men det skulle jag kommer inte ihåg. Jag behöver någon som filmar här matchen. För jag är hem. Jag kan inte vara där. Men kan du sätta upp det? Grejen är att jag får väl ta och lämna den här till dig. Till. Men hur fan sätter jag upp? Jag ställer ner benen. Men kan du inte ställa den så här i nattkaffelådet? Så att den står upp så här. Så här är det bra. Ja. Och då, alltså batteriet måste ju tas in och laddas. Jag vet inte ens om jag kommer klara att filma tre matcher till. Antingen spelar att man filmar typ två perioder och stoppar upp laddning. Just nu, jag filmade, kunde filma en hel match innan här. För att alltså om den finns där, för jag kommer inte hemma ikväll. Ja. Men typ, om andra är på samma bil, För jag är ju hemma för till år. Ja. Och sen kom jag och behövde sitta i sekretariat. Så jag måste skicka hem alla mina gäster för att gå till sekretariat. Fast vadå? Vänta, vadå? Är det dammatchen? Ja, den är det. Men det kan du inte kunna göra med det här lagen. Jag har inte hållit. Eller jag har inte hållit. Men vet du vad, jag sitter en jättetönt. Så får vi se om man kan stöka av. Ja, men jag kan sitta. Jag kan sitta. Men nej, men då skulle vi vara på gäster. Då får du välja, för jag kan sitta åt det, men då får du mästa mig vad jag ska göra. Jag kan mästa att jag kan filma, men du får och berätta hur det blir. Det bästa är ju att sitta till. Ja, det tycker jag med. Det tycker jag med, för vi är ditt kalas. Men när är det förlorad? Ja, precis. Men du, nej, men det är klart att jag kan göra det. Men då får du säga till mig vad jag ska göra. Alltså så här, sitt i säcken. Ni har börjat 17, va? 17, 15. Så säkert, det gör säkert. Men ska jag ställa mig in på det, eller? Ja, gör det. Okay, om, om jag kommer så filmar jag ju. Om jag inte kommer så gör jag mig inte. Jag tycker du ska vara kvar för ditt kalas, ditt eget kalas. Det var så många som är kvar. Det är bara, fika och kaffe. Kämpa vi! Kom igen nu, Flippa!
Ja, jag är Lina! Jag är Lina!
mamma. Vi tar byte där. Melissa. Det finns ju i Skuru, och det här är ju en betongbyggnad, så den sträcker inte riktigt. Man får ju knappt flega här. Närmare, flippa, närmare. Ja, det är tur.
här nu, Filippa. Det var 10 sekunder kvar! Thank you.
Thank you.
Oh!
Thank you.
pappa.